På torsdags eftermiddagen lossnade en av bryggorna i Norra Hamnen från sina fästpunkter och började driva i den hårda vinden in mot båtarna som ligger förankrade på den intilliggande bryggan. Och det är rätt många båtar som har hotats med stora skador om det hela skulle gå ihop här. Är det någon båt som har tagit skada? Inte vad jag vet ännu så länge, utan det tycks hålla. Men visst, det är stora krafter som gör det. Vad som gjort att bryggan lossnat är för tidigt att säga. Men båtklubbens styrelsemedlem Lars Benthorn har sina teorier. Det kan finnas många orsaker. Det kan vara kättingarna som har lossnat. Det kan vara fästpunkterna i botten där det har glidit. Man vet ju att avbryggan har haft en tendens att röra på sig lite grann. Så att det är möjligt att de varit för klent förankrad. Nu när det har varit så starka både vindar och strömmar som man går ner här. Vad har ni gjort här för att motverka skador då? Ja, jag gjorde ju en liten grej. Om man tittar ut här ute så försökte jag binda ihop mellan bommarna för att inte bommen skulle glida in i nästa båt här och förstöra den båten. Så att okej, det är inte så mycket tross i dessa sammanhang, men det håller väl något i alla fall. Vad händer nu? Ja, nu kan vi ju inte göra mycket mer än avvakta. Brandkåren är här för att försöka göra någon fästpunkt på bryggan här ute, kanske fästa mot norra delen av hamnen så att man håller emot. Och sedan så småningom när vinden lagt sig så får man ju dra undan bryggan lite grann, plocka undan båtarna och sen måste ju bryggan fästas ordentligt.